Ursäkta konstapen, vad tycker du om min konst på staten? Bäst att rycka upp ditt tjänstevapen och skadeskjuta mig. Annars kommer jag aldrig sluta spruta, nej. Ni är ute efter banditer och skurkar. Jag är livsfarlig, beväpna upp till tänderna med burkar. Och när det mörknar, det är då jag ger mig ut. Lyssna noga efter ljudet av en snut med luva, ryggsäck och mörka kläder. Ute på räder förstör jag städ. Och du vet att du måste vara beredd, för mannen med horn i pannan är förklädd, försedd med pistol och batong, utsänd av Babylon. Men vi får inte ge upp hopp. Dags att starta upplopp, störta Babylons topp. Bränna skiten eller något, bängen trålar. Haffa målare som målar, lika bra att du erkänner att du som plåster. Du kommer inte få lika ont och straffen kommer att bli kortare. Inte en chans, men det här kommer vi ingenstans. Vi får tag med de hårdare tagen. Du får inte bryta mot lagen, det är din plikt som medborgare. Jävla borge, jag tänker inte göra som du säger. Sköt dina egna grejer så sköter jag mitt. De kommer titt som tätt, far på blå med monopol på att slå på. Men det kan inte anmälas, fan kan jag aldrig sluta jävlas. Babylons hantlangre tjänstemän skänker sina tjänstemän. Det är inga tjänster min vän, för de är snea figurer som bjuder på orättvisor. Utförda även av poliser, maktmissbrukare som föromjukare. De kommer i piqué-bussar och bussar hundar med jättestora tänder, med batonger i sina händer och ficklampor som de tänder. Upp i ditt ansikte, jag vet att ni har sass i sikte. Yeah.